videon kommer jag och min Tom testa på att vara miljonärer i Adopt Me i 24 timmar. Men jag kan säga att min Tom kommer bli väldigt, väldigt besviken i slutet. Så se till att hänga kvar hela vägen till slutet på videon för att se vad det är som händer. Nu trycker vi på tumme upp, tryck på ringklockan, tryck på prenumerera och rullar intro. Varmt välkomna till en ny sprudlande video på kanalen. Idag så ska vi spela lite Adopt Me. Och det kommer... Vad är det? Min kommer... Vad är det? Titta farsan, kolla coola bilen. Det är riktigt cool. Och det fina huset är gjort av guld. Jag vet inte om huset är gjort av guld, min Tommy. Men det här är tyvärr inte vårt hus. Vi måste tyvärr gå hem till vårt hus. Vårt fattiga, lilla. Jo, men vi måste det verkligen, min Tommy, för att vi måste hem. Du har skola imorgon, eller idag blir det faktiskt, det är redan ljust. Jag vill inte gå i skolan. Vad vill du göra? Du kan inte tvinga mig, Jure. Vad vill du göra då, min Tommy? Det är det fina huset, jag kollar på det igen. Men du har redan kollat på det, okej? Okay? Det är jättefint. All right, jag vet att... Det är för att... Jag hade sett dig köra bil här. Vi har inte råd med det, min Tommy. Så är det bara, vi har inte råd med det, jag är ledsen. Jag måste åka och jobba nu och du måste gå till skolan, okej? Okay? Titta, hon går med ett ägg här borta. Jag vill också ha ett nytt ägg. Okej, okay, vill... Jag vill ha mer djur. Okay, det... Och vill ha den här coola bilen också. Oh. All right, mina vänner, det verkar som att vi i den här videon ska vara miljonärer då enligt mina Tommy. Skulle du vilja det att vi testar på att vara miljonärer? Kan du inte fixa det? Nej. Absolut, vi ska alltså vara miljonärer i 24 timmar också. Men vi får se, jag vet inte riktigt om jag kommer ha råd med det här, men det återstår att se. Så, vad är det första du skulle vilja ha i livet som miljonär? Okej, det är den blåa du vill ha. Du vill ta... Orange bil vill jag ha. Okej. Jag vill ha båda, orange och blå. Tyvärr kan vi inte välja en. Du måste välja en bara om vi ska vara miljonärer, okej? Då tar vi den orange då. Nej, blå. Okej, då kör vi den blåa. Vi ska se, då tar jag och köper den på en gång. Åh nej, 1000 Robux. Är du redo att se din nya supermiljonärbil, min Tommy? Har du verkligen köpt den? Boom! Wow! Här är din! Okej. Du får är den min? Den är din, min Tommy, men jag vet inte riktigt. Du får nog inte köra bil, tror jag. Jag vill köra. Jag tror inte du får det. Däremot så kan du hoppa upp på mina axlar, så kan du sitta på mina axlar när jag kör, okej? Ja. Okej, mina vänner, vi hoppar in i den här bilen. Och livet som miljonär, kolla, min Tommy sitter här uppe. Vad är det nu då? Mår du dåligt? Har jag fisit eller vad har jag gjort? Jag vill ha mat. Är du hungrig? Okej, då får vi åka iväg och... Ja, jag är hungrig. Vi kan åka iväg och köpa lite miljonärsmat då. För vi är ändå miljonärer nu i 24 timmar. Och vad vill du ha då? Miljonärer äter pizza varje dag. Och äter glass efter det. Gör de det? Vi kan börja med att ta lite lemonad här. Okej, ursäkta. Vi skulle gärna vilja lemonad. Boomly bang. Okej, kan du också köpa en min... Nice, okej. Lemonade. Wow, kolla vilken... Ouch, nej! Jag har köpt på mig, farsan! What? Farsan, rädda mig! Ja, jag är redan. Okej, måste se här. Jag ska bara dricka upp min lemonade. Okej, gick det bra eller? Alltså, det var inga idioter här ute egentligen. Alltså, livet som miljonär är inte så enkelt alla gånger. Det ska du veta, mina vänner. Men vi gör så här nu. Jag vet att du vill ha mer prylar. Wow! Vad är det nu? Åh, nej hörni. Ja, jag vet att du vill ha det. Okej, ska vi köpa till dig? Okej, vi köper till dig. Vi köper till dig. Okej, ska vi öppna och se efter vad det är här i nu? Och... Boom! Tror jag. Kan jag få den här farsan? Ja, du kan jättegärna få den. Jag tradar den till dig. Wow. Det var verkligen. Okej. Så vad vill du hitta på här näst? Kolla, alla personer står här. Jag vill ha jättestor och lyxig säng. Jättefint. Stort mansion. Du vill ha ett hus alltså. Vänta. Ja. Så du tycker mitt hus är så litet och fint. Okej, då gör vi så här. Vi gör så här. Vill du åka en ny bil tillbaks eller?
en ny lyxbil. Mamma, har du fler bilar? Jajamän, det har jag. Jag vill ha mer bilar. Okej, ge mig bil. Okej, här kommer den. Orangea! Wow! Wow! Men jag sitter på grunden. Ja, det är ju. Okej, gör det. Du får krypa ut där. Okej, försök krypa ut. Ingen fara. Det kan vi inte. Åh, nej. Ja, jag lovar. Okej, jag ser till att flytta den. Sådär. Är det lever eller? Åh, nice. Okej. Ouch. Jag fastnade i. Kolla, det ser ut som att Minitomme sitter fast på ett snöre. Lossnar den eller? Ja, nice. Idol. Jajamän, sluta slå mig med den där ankan i bakskallen. Det är taskigt. Ouch. Sluta. Om du inte slutar så blir det ingen nytt hus, okej? Okay? Okej, okay, vi går in och kollar om vi kan köpa ett nytt hus. Men vilket hus ska vi välja då? Vi har alltså det här basic tiny home, vi har pizzaställe. Men om man scrollar ner så är det faktiskt den dyraste av alla. Det är lyxig, megamiljonärs lägenhetskomplex för $8,000! Okej, okay, vi ska se här. Vi måste köpa till det då. Vi köper det lyxigaste huset i hela Adopt Me. Är du redo nu? Wow, det blir så ramlade ur pengar från fickorna, Bassan. Oh, boom! Oh, vänta här nu. Vart du? Boom! Wow! Nu har du plötsligt parkerat dina bilar här också. Ja, eller hur? Jag ska se här. Jag kör in bilen. Jag ska kolla om jag kan köra in här. Parkera, parkera. Boom! Ja. Nej, sådär. Okej, okay. Du. ska vi ta och kolla in det här huset? Men innan vi gör det, Minotomi, jag skulle vilja ändra färg på det. Kan man göra det, vet du? Vad vill du ha för färg då? Jag tror jag vill ha gul faktiskt. Vi kollar om vi kan göra det. Boom! Oh. Men det. Okej, okay, det är guldigt huset. Det är guld. Ja, det gillar du, va? Det är så rika så vi kan köpa ett helt guldhus. Jajamän, okej. Jag gillar att du går upp med den här ankan fortfarande. Okej, det ser väldigt fint ut. Ouch, slå mig inte! Nu gör vi så här, mina vänner, att vi går in och kollar in här hur vårt miljonärshus ser ut. Det här kommer bli så bra, mina vänner. Okej, okay, all right. Okej, okay, det är ganska stort om du frågar mig. Jag vet inte riktigt. Okej. Det är en gäst här, Farsan. Det är som går in här. Wow, okej. Okay. Ta fram din gummanka och slå ner den ifall det är en inbrottstjuv, okej? Okay? Vi går fram och kollar. De bryter sig in i vårt miljonärshus direkt. Åh nej, vem är det där? Okej, okay, de är här där inne. Okej, kom med. Vi ska se. Vi stänger dörren, så. Är du redo nu? Okej, okay, vi hoppar in och slår ner henne när hon kommer ut. Nu! Sona! Wow, vad gör du här? Vi stänger dörren! Okej, okay. Okay, vart tog hon vägen? Där inne, hon är där inne. Okej, okay, vi låser in henne och så ringer vi polisen. Wow! Okej, okay, jag slår henne med gummankan! Farsan, aha. Det är så jobbigt att bli en miljonär, alltså. Är det jobbigt att vara miljonär? Ja! Ja, jag håller med. Ja, jag är så trött, jag måste gå och lägga mig i miljonärsoffan här. Ja, det ser verkligen som miljonärsoffan. Ja, det är så jobbigt att vara miljonär, Farsan. Jag förstår inte, alla mina grejer. Vad ska du kolla på så mycket grejer? Minitomme, vakna. Vakna, Minitomme. Vakna, Minitomme! Okej. Okay. Du ska till skolan. Du skolan. Vad är det stora mansionet vi bodde i? Stort mansion? Vad snackar du om? Du har ju legat. Vad är alla grejer? Vad är lyxsoffan? Det är den här tråkiga, slitna soffan. Nej, men du måste ha drömt eller någonting, Minitomme. Det är dags för det. Vänta, vi måste gå ut och kolla. Vad är bilarna? Okej, bilarna. Vi har ingen bil, vet jag. Vi har aldrig haft en bil. Vi har inte råd med en bil. Jag hade en lyxbil här nyss. Nej. Två stycken till och med. Minitomme. En blå. Du måste ha drömt allting, för det låg och sov väldigt, väldigt tungt.